Vi ska försöka förstå vad roten ur ett komplext tal är för någonting. Så om vi har z och så tar vi roten ur. Och för att det ska vara något vettigt med den här roten ur z så måste det stämma överens med vad vi normalt, den normala roten. Och för den normala roten vet vi att roten ur tal, det är, om jag kallar det här för w. Så är det det tal som löser den här ekvationen. Så sätter jag in roten ur z i, istället för w här, då kvadraten, så ska det bli z. Så kvadraten av roten av ett tal måste bli talet själv då. Ni kan ju tänka på roten ur 2. Och roten ur 2 är den egenskapen att kvadraten av roten ur 2 är lika med 2. Så här är z lika med 2. Så har vi roten ur z som är roten ur 2. Där. Så att roten av ett tal, den måste uppfylla den här ekvationen. Och då ska vi visa på två sätt att i princip lösa den här ekvationen. Och i och med att vi löser den här så får vi en idé om vad roten av ett tal ska vara. Så den första metoden, det är om z är på polär form. Så vi har polär form. Så det betyder att z är lika med beloppet av z gånger e på i. Argumentet för z som vi kallar för alfa. Så alfa är argumentet för z då. Den där vinkeln. Okej, och så ska vi se vad den här ekvationen blir då. Så om vi skriver den här ekvationen på polär form så behöver vi skriva båda led på polär form. Och höger led, ja den har vi den här grejen. Så den är på polär form. Så nu måste vi skriva vänster led. Så vänster led är lika med. W skriver vi som W gånger e på ut i, och så kanske vi använder den här täta, den här vinkeln. Så den här bokstaven, det är på engelska stavas det theta, och på svenska säger vi täta. Men det är en grekisk bokstav alltså. Okej, okay, så om W, så det här är W. Och sen har vi i kvadrat. Det står ju W kvadrat, va? Då har vi potensregeln som säger att det här blir beloppet av W kvadrat. Och så har vi e på ut i täta i kvadrat. Och det kan vi skriva som e på ut i 2 täta. Och sen har vi höger led som är lika med beloppet av z e på ut i alfa. Okej. Okay. Så vänster led och höger led har vi skrivit på polär form, och då är de lika, och då ska vi se vad vi har dem. Så att den här ska alltså vara lika med den där. Vi kan skriva upp då. Vi har alltså gånger e på i 2 täta är lika med loppet z e på i alfa. Så att vi har ett komplext tal till vänster och ett komplext tal till höger. Och för att de här två ska vara lika så måste beloppen vara lika och argumenten måste vara lika. Så för beloppet
eller absolut beloppet som man också säger då. Så att det gör att absolut beloppet för W i kvadrat är lika med absolut beloppet för Z, så att W är lika med roten ur beloppet av Z. Det här är ju då, beloppet av W och beloppet av Z är ju reella tal, till och med positiva reella tal. Och har vi ett positivt reellt tal så då är det inga problem att använda den vanliga roten. Så att beloppet av W är roten av beloppet av Z här. Så det var att beloppet för de här två sidorna är lika. Det måste vara argumentet också vara lika. Och då står det att 2 täta är lika med. Och beloppet här är alfa. Så att vår vinkel är alfa genom 2. Så om vi har W här borta. Och sen så har vi W kvadrat. Och som händer när vi tar den här skriver vi, det är ju beloppet av W e plus i täta då. När jag multiplicerar med sig själv, då hamnar jag kanske här borta. Den där täta och den här vinkeln är 2 täta. Så att W kvadrat är ju lika med beloppet av W kvadrat e plus i 2 täta. Så att har vi ett komplext tal med en viss vinkel och kvadrerar den, så får vi ett nytt komplext tal som har den dubbla vinkeln. Ser det här, dubbla vinkeln. Och i vårt fall så är det här är vårat Z. Och för att hitta roten ur Z. För att hitta roten ur Z så ska vi så receptet är att ta beloppet till den här. Ta roten ur beloppet av Z. Och halva argumentet. För Z. Så för att räkna ut beloppet av Z så står det här att vi ska här står det att roten ur Z dess belopp är roten ur Zs belopp. Och argumentet är halva Zs argument. Så det var den ena lösningen. Men vi vet ju att från om vi löser den reella, som vi har x kvadrat är lika med 2, va? Då får vi x är lika med plus minus roten av 2. Så vad vi nu har räknat är i princip pluslösning. Men hur ska vi tänka för att få den andra lösningen? Jo, då har vi fortfarande den här. Och så hade vi satt Z är lika med beloppet av Z e-pt-i alfa. Om jag istället för, ni kommer ihåg, om jag har ett Z. Och jag har vinkeln alfa. Så är alfa bara en av möjligheterna. Eftersom cosinus och sinus är periodiska. Så om jag går ett helt varv så här. Så den här skulle vara då alfa plus 2 pi.
Det argumentet är också okej. Okay. Så att jag skriver, tar den, det argumentet istället då. Det andra argumentet. Och så kommer jag ihåg att vi hade W för W kvadrat, E på I 2 täta. Och då har vi att W är lika med Z här. Det ger ju då att den här ekvationen, om vi tar beloppet på båda led, så ska det vara lika. Beloppet av vänster led måste vara lika med beloppet av höger led. Och det betyder att i princip då att beloppet av W kvadrat, som är samma sak som W, beloppet av W kvadrat är lika med beloppet av Z. Så här får vi då direkt att, precis som förut då, det är ingen skillnad här. Men för argumentet, så har vi att W kvadrats argument är 2 täta. Så det är 2 täta är lika med, men nu står det alfa plus 2 pi här. Och så löser vi ut täta. Då blir det alfa genom 2 plus 2 pi genom 2. Så det blir bara pi där. Så att de här grejerna, ja, tillsammans med de där ska vi säga, så har vi att W som är lika med beloppet av som är lika med roten ur Z måste vara beloppet roten ur beloppet av Z gånger E på ut i alfa genom 2 plus pi. För det är precis det här. Det här är ju W är ju lika med, skriver upp det igen, W är lika med beloppet av W gånger E på i täta. Så att och i det här fallet så är täta alfa genom 2 plus pi. Så att W är lika med det här, och så kan vi skriva om det lite grann bara. Så att där använder en potensregel, alfa genom 2 gånger e på i pi. Så att, och det fina är nu att det här e på i pi, pi, vinkeln pi, det är ju 180 grader. Så då är vi här nere, så det är minus 1. Så den här är minus 1. Och då står det faktiskt lika med minus roten ur beloppet av z, e på ut i alfa genom 2. Så då kan vi sammanfatta att alltihop här. Om vi har z på polärform, så det står ett tal gånger e på ut i en vinkel. Så tar vi, så är det, z är lika med roten ur beloppet av z, roten ur det beloppet, gånger e på ut i halva den här vinkeln. Och så är det plus minus det.